Idag ska vi spana efter skadat gods och leta efter en botten i brunnen. Varmt välkomna till Börslunch. Välkomna, det är onsdag den 26 augusti. Många går och väntar på Nvidia, men vad väntar småbolagsförvaltare på? Fredrik Skoglund från FE Fonder, välkommen hit. Stefan Sundblom, Swedbank Robur. Ska du börja svara på den frågan? Vad står högst upp på önskelistan? Ja, vi behöver lite stabilitet och det är det vi som jobbar med små och de minsta bolagen. Vi behöver lite trygghet när det gäller räntor, när det gäller inflation, när det gäller geopolitik och sånt. Och de här bolagen som har ofta vinsten en bit bort fram i tiden behöver liksom lite transparens och lite sånt, och det behöver vi. Men i övrigt så varje bolag är unikt, så det är upp till var och en. Alltså vi behöver fred på jorden. Alltså Iran behöver lugna ner sig. Men Billy, idag sjunker oljan i ännu en förhoppning om att det ska bli bra. Det är mera bra för mindre bolag än för stora. Ja, men inflationen klarar ju storbolagen av bättre än småbolagen kanske. Och jag tror att med höga räntor i USA så har USA inte råd att kriga längre. Så att om det stämmer att de ska skicka tillbaka massa personal till ambassaderna där, så kanske det är ett tecken på att det håller på att lugna ner sig i Iran. Trevligt. Bravida, Skanska i nyhetsflödet den här morgonen. Båda tar in datacenterorder på lite olika håll. Någon av er som har någon reflektion över det? Nej, men Skanska har tagit jättemycket, men det många kanske har missat att Bravida har tagit nästan 9 miljarder i datacenterorder sista 3 månaderna. Och det är nu det händer i Norden vad gäller datacenter. Innan har det mest varit USA, men nu kommer det faktiskt väldigt mycket datacentergrejer i Norden. Hittar du mycket datacenterexponering även i ditt microcap-segment? Ja, men det är alltid en fråga som, det är lite Klondike där, vem är det som gör spadarna när det gäller datacenter? Alla pratar datacenters nu, och det är definitivt så att byggbolagen, om det är Skanska, Bravida, Nyab, ett litet bolag uppe i Norrland, som har definitivt möjligheter att faktiskt göra en hel del bra affärer här. Så det finns många, så det är inte bara de som levererar in till datacentren. Så det här är ju en jättespännande bit när mycket annat för byggbolagen kanske är lite jobbigt då, med konjunktur och bostäder och sådär. Ja, jag tänkte vi skulle titta på ett klipp från John Hernandez som vi hade med oss i morse, vad han säger kring datacenter och utvecklingen den senaste tiden. Jag kan inte komma ihåg någon stund i min korta karriär, på att säga, där det här har sett ut på det här sättet när det gäller revideringar. Hur mycket fel som analytiker har haft på enskilda bolag. Här tittar vi på själva halvledarsektorn då. Hur analytikernas konsensusförväntningar har rört sig under den senaste tiden. Varje enskild linje är 1 års förväntansbild. Och den röda allra högst upp i 2028. Ja, exakt. Och så att det är ju totalt, och för en stor del av det här har ju varit minnen. Därför att det går in minnen i egentligen allting som vi har att göra med teknik, liksom, vare sig det är mobiltelefoner eller datorer och sådär, men framförallt inom datacenter och Nvidias chip. Ja, det här är ju en ganska crowded trade kan man säga. Vi pratar väldigt mycket AI och datacenters och allt möjligt. Men vi pratade också om det skadat gods. Och då är vi inne på kanske det här med turnaround eller omstruktureringscase som du kanske är inne på ibland och tittar på. Ja, och vi säger oftast att småbolagen värderas ju väldigt lågt, har aldrig värderats lägre gentemot de större bolagen än de gör nu. Och det är ju så att det finns ju botten i alla brunnar. Ja. Och det finns ju flera exempel på det där. Jag tycker en grej vi snackade om är ju Castellum som värderas med stor rabatt som alla fastighetsbolag. Och de tar nu itu med det här. De säljer fastigheter i ganska stor skala till marknadsvärderingen och köper tillbaka aktier för pengarna. Och då visar man fram att men här finns det ju värden i aktierna. Så det finns ju, och därmed så har aktien gått upp. Är det ett framgångssätt även för andra fastigheter? Ja, men jag tror att det visar på underliggande värden. Det finns några andra exempel som man kan nämna. Det kan vara senast nu Vestum, som nu heter Synka Nord, som är en förvärvare. Synka Nord är det som blir kvar efter man sålt det är det som blir allt kvar. det andra till Nordic Capital. Precis, och det som nu händer är att de har ju en väldigt bra affärsområde kring sina vattenpumpar, framförallt i UK, och de har en lite sämre bit som inte går bra. Men nu lyckas man då sälja den här goda biten, den goda delen av kakan, för mer än hela börsvärdet som det var då. Så aktien har ju dubblats och man delar ut 13,50. Då var ju kursen för ett år sedan 8 kronor. Så att
det finns ju, så visar ju att någonstans så finns det en botten i brunnen och det finns ju underliggande värden. Så det gäller liksom att hitta dem där. Försvann inte Formpipe från börsen i måndags eller nyligen i någon form? Jo, dels försvann ju namnet Formpipe, det heter Lasernet nu. Ja. Men ja, det köptes också upp. De hade ju två delar, en offentlig del och en mot privata kunder. Och den offentliga delen såldes först och sen gjorde de en stor engångsutdelning, jättestor. Och sen när den lilla delen var kvar, då blev de uppköpta. Så att det är ju liksom ett tecken på att många av de här bolagen, småbolagen är ju lågt värderade. Och det visar ju också att det börjar skapa intressen. Och där någonstans borde botten i brunnen vara. Lite större bolag är ju MTG, men det här liknar lite det som skulle kunna hända i MTG, eller? Ja, men absolut. Jag har pratat mycket om den. Men nu ska de ju då notera, de fick godkännande 6 augusti från indiska börsen att PlaySimple, som är 20% av deras verksamhet, ska noteras där. Ordflätor, va? Ordflätor, ja, de har 20% global marknadsandel på sina ord. Den nischen de siktar på vad gäller ordspel. Men det skulle kunna vara, som Stefan är inne på, att det kanske är 80-90% av värdet på MTG Market Cap idag då. Så det skulle kunna bli en liknande historia att om de skulle, ja, det finns också viss risk att det blir sålt såklart, men det skulle kunna bli en stor extrautdelning. Så det troligtvis händer det här under september, oktober, så det är definitivt en sån grej som händer. Hur hittar man rätt bolag? Eller fortsätter resonemanget först? Nej, men jag tänkte bara en annan grej. Det var ju någonting i USA häromdagen där ett P-bolag skulle köpa ut ett mjukvarubolag, Workday. Lite liknande, där till och med liksom, mjukvaror har ju varit skadat gods, men även där är det ju då P-bolag som är nosar nu då. Så att det är lite annorlunda. Finns det andra, du tar att en bäst under Formpipe, är det andra bolag som du har kikat på som står inför en sån här grej? Ja, det är ju den spännande frågan förstås. Men det finns absolut. Och just det där man har liksom två delar. En går jättebra och den andra i princip gör förlust, den andra delen. Och då får man liksom en situation att du ser inte skogen för alla träd. Ett sånt bolag som jag har investerat i Markup-fonden som jag förvaltar, det är ju CTEC. Alltså som är ju ett batteriladdningsbolag från början, huvudkontor i Falun. De har ju en jättebra fungerande lågvoltsladdare. Man kan ladda bilbatterier, båtbatterier och sådana som funkar väldigt bra. Men de har ju då gjort en satsning inom laddboxar som har varit en väldigt överetablerat, svårt att få igång det och förlorat otroligt mycket pengar. De förlorar fortfarande pengar. Och de har också sagt att de ska göra en strategisk översyn. Men i och med att de förlorar pengar, då ser man inte liksom de här batteriladdarna, de här lågvoltsladdarna. Men menar du att det skulle kunna delas upp också i två delar? Jag har ingen aning, men däremot så har man sagt att man ska göra en strategisk översyn. Och det kan ju betyda att bara det att de kan avveckla den, då blir de av med förlustkälla. Ja. Och då lyfter man fram en väldigt lönsam del. Plus att de har en del annat på gång då kring just batteriladdning. Så att det finns sådana exempel, absolut. Det är en väldigt rolig triggerspaning på något sätt efter strukturell förändring. Visst äger du norska Zaptec, är väl en lite liknande? Absolut. Och det är ju en kan man säga, en Europaledare när det gäller laddboxar. Alltså som framförallt i hemmet men även i flerbostadshus och sådär. Och det är ju klart att många har ju varit kallade, alla har pratat elbilar, men det kom ju av sig, subsidierna kom ner. Och det gjorde ju liksom att många av de här som CTEC då som jag nämnde, Garo, Chargem svenska, Easy norska, alla har ju i stort sett gått på pumpen. Ja, man blir inte jätteglad om man tittar på kursgraferna i de här bolagen. Det är en katastrof. Men då finns det en vinnare i detta och det är Zaptec, norska Zaptec. Som i princip även har tagit över Sverige, jag tror de har 60-70% marknadsandel, marknadsledare i Europa på laddboxar. Och börjar få skala och nu verkligen skala bra och har ju jättebra tillväxt, bra marginaler. Så ibland finns det ju vinnare, men det gäller liksom att identifiera. Är det tillräckligt verkanshöjd så man kan ta bra betalt och få bra marginaler på såna här boxar? Eller är det mest commodity? Nej, utan vad man gör då det är att man försöker ju öka förädlingsgraden i produkten. Det vill säga du adderar mjukvara och du kan styra din laddbox hemifrån och du kan ladda när elen är billig och sådär. Så att definitivt så jobbar man med det, men som kund är du ju väldigt mån om att köpa en laddbox från någon som du vet finns kvar om 5 år. Ja. Så att det här är ett spännande case. Det har hänt lite andra grejer på börsen. Det har kommit lite nyheter och lite rapporter. Bland annat SmartEye rapporterade i morse. De är ner 27% efter den rapporten. Och jag tror det handlar mycket om kassaflödet. Tillväxten var ganska bra, men som sagt ett väldigt surt mottagande på börsen. Truecaller lyfter 8% och där är det både rekhöjningar
och prata om någon tidigare anställd som varit ute och snackat skit om bolaget som nu tydligen har köpt aktier. Jag vet inte hur mycket värde man ska lägga i det, men aktien är i alla fall upp 8%. Och så har BioArctic rapporterat också. Vi pratade med Gunilla Oswald tidigare i morse och det samtalet lät så här. Det är klart att vi är glada för att se en kontinuerlig tillväxt. Sen har ju det stora hänt det här kvartalet att USA har godkänt den subkutana administrering med en autoinjektor som kallas för iClick. Också som startbehandling som gör en stor flexibilitet för patienterna att också kunna ta den här behandlingen i hemmet. Så det tror jag, det tillsammans med ytterligare godkännande av blodbaserad diagnostik kommer att kunna öka marknaden ännu mera i USA nu. Och så småningom även andra delar av världen. BioArctic, ett av Fredrik Skoglunds innehav. Vi ska stanna kvar i hans portfölj och nämna att Storytel lanserade ett återköpsprogram igår kväll. 2,4 miljoner aktier från och med idag. Jag lurar på det här. Mycket av återköpen verkar handla om att man ska dela ut dem i incitamentsprogram så de kanske inte försvinner från marknaden. Men det är rätt mycket aktier. Ja, ganska mycket aktier och Storytel är ju, det var en intervju av mig på EFN här med Li, där vi diskuterade AI-försvar och energi, men även då AI-produktivitetsvinnare, sådana som blir vinnare på att man gör saker och ting mer effektivt. Och Storytel är ju ett sådant bolag. Vi går igenom det lite i den här artikeln och då är ju, så vi gillar Storytel framåt. Deras marknadsföring blir mer effektiv, även deras backoffice vad gäller produktion blir mer effektiv. Och den typen av bolag, MTG är också ett sådant bolag där en del i den delen säger att de kan 10-dubbla verksamheten med samma personal. Så att jag letar gärna AI-produktivitetsvinnare framåt och Storytel är en sån. Dessutom låg Storytel djupt nere i den här brunnen du pratade om tidigare. Kan man väl säga? Ja, men det är också ett tecken på att det finns en botten i brunnen. Och det var ju för några år sedan där i princip Storytel förknippas med en person, Jonas Tillander, som var med och startade det här. Men de höll på att växa ihjäl sig. Alltså det negativt kassaflöde satsas skulle vinna väldigt många marknader på en gång. Vilket gjorde att vi då på den tiden vi var med sedan start där genomförde tillsammans med bolaget ett väldigt stort åtgärdsprogram där man drog ner, man har bytt ledning, bytt styrelse i stora delar, man har sparat på personal, man har sparat och därigenom börjar växa liksom mer lite lugnare takt, 10 kärnmarknader och nu är man ju ett jättefint lönsamt bolag som växer i liksom en takt där man orkar med. Så det här är ju ett väldigt bra exempel på det. Så det här är, men det är ett... Jo, det kommer nog mer tillväxt ändå här. De har ju börjat göra ett förvärv igen och de kommer ju ta antagligen den nettokassa de har idag till en nettoskuld här vad det lider. Så att, jag tror fortfarande Storytel har en ganska bra tillväxt i sig framåt. Jag tycker ofta att det är lite läskigt att leta botten i brunnen eller fallande knivar. Det brukar oftast vara bottenlöst ibland. Ja, men så kan det vara. Men i småbolag, alltså om du tittar, storbolag har gått 70% bättre än småbolag sedan slutet av 2021. OMX30 mot Carnegie småbolagsindex. Men bland storbolagen, det finns inte några sådana här bolag där som i MTGs fall, då, om det här säljs, då kan övriga verksamheten vara värd EV/EBIT1 med 12 miljarder nettokassa. Ja. Det finns inte bland storbolagen. Så att, vill man hitta de här liksom, guldäggen, då får man nog gå ner nu, för det är så otroligt stor skillnad i performance. Har man varit med i globalfonder, vi diskuterar den här artikeln, globalfonder eller Sverigefonder, speciellt nu när dollarn är ifrågasatt i USA med liksom, deras skuldsättning. Så jag skulle nog hellre vända hem mot mer svensk exponering och småbolagsfonder, givet att de ligger så långt efter faktiskt. Vill du fylla i det här brandtalet? Ja, nej, men jag håller med. Visst är det inte utan risk. Så, men det handlar ju bara om att ha tålamodet. Och det kan ju vara Storytel. Det är Inission som rapporterade idag som kontraktstillverkare gjorde ett riktigt dåligt förvärv när de köpte det här finska Enedo som inte alls var i det skicket som man hade hoppats. Man har gjort ett stort åtgärdsprogram och bantat. Man fick en verksamhet i Italien, man fick en fabrik i Tunisien. Men nu börjar man liksom komma på rätt. Och det är klart att aktien dunsade ner och det tog längre tid än man trodde. Men nu har ju liksom kursen återhämtat sig. Men det har varit upp 10%. Ja, var det till och med så. Det är ju, så nu visar man ju ändå att så tålamod är ju liksom medicinen att jobba med småbolag med de här turnaround. För timingen är otroligt svår. Ja. Men vinsttillväxten kommer ju, om vi går tillbaka, eller om vi tittar på den här bilden som jag tror DNB Carnegie har tagit fram, så ser det ut som att trenden är vår vän.
Ja, men så är det ju. Det har ju varit, storbolag har ju haft bättre vinsttillväxt, men nu vänder det för småbolag. Vi såg liksom nästan 14% här i Q2 och ökar 16-17% Q3, Q4. Så att jag tror ju att givet den underperformance som har varit och nu kommer vinsttillväxten, så tror jag det är ganska bra läge faktiskt att komma in i småbolag. Sebastian Semantowski brukar ju vilja leta i försvarssektorn och gjorde ett nytt förvärv inom Flat ganska nyligen. De har ju tidigare gjort stora förvärv inom den här sektorn. Det finns även bolag på börsen som är noterade som man kan köpa aktier i. Jag vet att ni båda tycker Mildef ser spännande ut. Ja, men absolut. Och man kan ta på Stefans kommentar på Inission där. Kitron höjde ju guidance häromdagen, norsk kontraktstillverkare, men EMS-are då. Och de är väldigt försvarsinriktade. Och även under sommaren nu tycker jag kommentarerna från verkstadsbolag säger att försvarsindustrin i världen, framförallt i Europa, har verkligen fått fart på investeringarna här då. Och Mildef är ett sådant bolag som de digitaliserar ju då stridsfordon, försvarsmakter, framförallt i Tyskland och Sverige, men även många andra länder. Och det är otroligt stark efterfrågan. Jag tycker förra rapporten så makalös ut. Ja, och det alla rader var det. Jag tror, om man lyssnar liksom, Kitron höjde guidance, man lyssnar på andra verkstadsbolag som har försvarsexponering, det går hur bra som helst. Och Mildef är ju de som är verkligen i sweet spoten just nu då. Så att jag kommer inte ihåg nu om det var upp 60% orderingång, men det är höga tillväxttal med stigande marginaler. Och även där tror jag väl att det kommer något förvärv. Jag tror att de skulle jättegärna köpa någonting i Polen. De har ju Tyskland, Sverige och så skulle Polen passa in jättebra också. Så att jag tror det är ett bra case. Men du kikar även på nordiska bolag. Finns det några nordiska försvarsbolag som är spännande? Ja, det finns det ju. Om du tittar på microcapen, vilket är ungefär som vi definierar upp till 10 miljarder, men säger upp till 5, så det är klart, då finns det inte så många. Mildef är en sån. Och som sagt, de växer ju 64% över kvartalet. Så orderingång, men så det är extrema siffror. Äger Mildef också? Och jag äger också Mildef. Och Robur är ju största ägare i Mildef, så vi har varit med där sedan långt tillbaka. Men jag såg att du hade sålt lite Mildef, men det kanske beror på att de har blivit för stora, eller? Ja, vid 10 miljarder. Så men det goda är att jag har sålt över dem till mina kollegor. Ja. Så funkar lite vårt ekosystem. Så vi äger 9% av Mildef. Det är ett bra betyg kan jag tänka mig då. Att man inte vill släppa på dem. Utan man låter dem bara flytta upp i natt. Ja, och då är vi Robur med. Och då, när vi talar om långsiktighet och att vi är långsiktiga ägare, så kan vi göra det som Robur. Det är bara att olika fonder. Jag förstår att man växer upp i market cap och kanske bor bättre i en annan fond. Men den här sektorn, särskilt när vi pratar Saab, så pratar man ju lite om risken för en överhettning. Kan ni båda liksom resonera kort om den farhågan? Jag tror att man har trott att det skulle kunna gå så mycket snabbare. Så att takten i försvarsinvesteringarna, det är först nu det taktar upp ordentligt. Så att jag tror att det tog ju 2-3 år innan de planerade att få igång produktion. Så jag tror faktiskt inte att det är så. Jag tror det har varit ganska långsam start på all den här försvarsindustrin. Vad säger du, Stefan? Jag tror att den stora för Mildef just och för flera av de andra, det är klart, när du har haft orderingången som är över 100%, så du ska ju leverera också. Och den här typen av produkter, du ska i princip utrusta en CV90 som ska klara. De kör ju 65 över stock och sten kilometer i timmen. Det är liksom en laptop har inte en chans. Det är det de gör. Nej. Men de ska testa och verifiera allting de levererar. Och det har man ju haft lite problem med tidigare kvartal. Nu känns det som att man anställt 200 pers till i år och man växer som 17. Så att det har ju varit rena leveranssäkerheten som har varit problemet där. Fredrik nämnde Kitron och Group brukar vi prata om i försvar. Ibland lyfter man upp Nordrest till och med. Har du någon hackarna och spadarna trade på försvarsboomen också? Ja, men det är ju jätteviktigt det där med Mildef är ju ett rent försvarsbolag och det funkar ju. Men det finns ju flera andra som är kallade som inte alls har växt. För de är liksom inte riktigt där och kan inte ta betalt och hinner inte leverera. Utan Nordrest är ett jättebra exempel som ju då levererar maten till soldaterna i princip till stor del. Så sådana finns det. Jag tycker kontraktstillverkarna som Inission som ändå har 12% av omsättningen till försvar. Det tycker jag är jättebra exempel. Men det gäller lite att hitta vem är det som tillverkar spadarna. Och det där är ju något att fundera på. Ja. Så att den där tror jag på. Vi pratade om fredsönskan i början, så sitter vi här och profiterar på krig och elände i slutet. Tyvärr är det väl så, oavsett om det skulle bli fred i Ukraina imorgon, så kommer vi producera vi kommer höja försvarsberedskapen generellt ändå.
Och vi på EFN har ju höjt vår beredskap som ni vet med en morgonsändning 7.30, en till 8.40 och börslunch som alltid 11.45. Vissa saker ska alltid vara de samma. Tack för att ni tittat. Vi ses igen imorgon. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.